De här bilderna visar hur Vattenfall som första företag i Europa använde en amerikansk metod att utan driftavbrott byta isolatorer. Filmen har spelats in på 130 kilowatt linjen Örnsköldsvik Mellansel som vi inte fick ta ur drift annat än under jul eller vid påsk. Men nu kunde vi alltså utföra arbetet under normal arbetstid. Det var inte så lätt att få det hela systemet i ordning från början, men efter ett ganska intensivt arbete inom en speciell kommitté så fick vi systemet godkänt av alla instanser. Fackföreningsordföranden till exempel hade först en skeptisk inställning till den här amerikanska metoden men ändrade helt sin inställning efter en demonstration på vår försöksledning. Våra egna montörer insåg på ett tidigt stadium att de nu skulle slippa en hel del helgarbete. Tidningspressen trodde att den hittills okända metoden var livsfarlig, vilket framgick av många stora rubriker. Metoden godkändes av elektriska inspektionen och kommerskollegium. Innan man överhuvudtaget får röra ledningarna så ska isolatorerna provas. Sen granskas linan, man har en liten spegel som man kan se från sidan på linan ifall där skulle finnas något fel. Sen tas redskapen upp och det är i princip så att stängerna är helt isolerade. De är gjorda av trä som är lackerat flera gånger och de är ytterligt noggrant skötta. Sen har man på de stängernas ändarna där alltså monterat redskap som passar till den linjekonstruktion som är aktuell. Fästena för stängerna tar man här upp. De håller fast dels en grövre diagonalstång som bär upp fasen och dels en lättare horisontell som är mer en säkringsåtgärd. Sen har man en isolerande talja som man kan höja och sänka fasen med. Den släpper man alltså undan så att linan så småningom kommer att få ett läge på ett visst avstånd ifrån kedjan. Som sen alltså kan sänkas rakt ner till marken och de felaktiga isolatorerna kan där bytas ut. Här tar man upp kedjan igen och fäster den i regeln först och sen så drar man med spelet upp faslinan i sitt ursprungliga läge. Där kan man alltså med stängerna sätta bulten på sin plats. Och även fästa saxpinnen och sära dess ändar. Sen kan redskapen enkelt monteras ner igen och arbetet är klart. Redskapen plockas ihop, granskas igen, läggs i sin speciella låda, transporteras
sportlådan har vår linjemästare Henkvist tillverkat. Han var särskilt intresserad för det här arbetet. Normalt kan man ju använda en snövessla som vi hade, men här var den upptagen på annat håll. Vi går därför fram med enklare medel och drar lådan med redskapen på en enkel, lätt kälke. Några av mannarna alltså har snöskor som vi köpt från Kanada. Och de var bra att ha när man skulle arbeta runt stolparna, även när man skulle dra kälken. Som vi sett har arbetet gått lugnt och trivsamt tillväga på normal arbetstid. Abonnenterna, i det här fallet Örnsköldsviks stad och Mo Domsjö, bland andra, stördes inte. Här ser vi några skogsrenar som kommit ner för att söka föda. Och efter 150 meters promenad är vi framme vid nästa arbetsplats.